pressspelet som har Tottenham i för sig också gjort bra pressspelet. Jag tror Liverpool är vassare i det höga pressspelet än vad Tottenham är. Tottenham är bekvämare och hamnar längre ner liksom och kan spela på alla sätt. Sen kan ju Tottenham spela fotboll offensivt också. Det kan de. Ibland. Ska vi sätta igång? Yes. Jag skulle säga att de är bäst på den där serien. Välkomna till Eurotalk, Martin Åslund och Christian Borell i vanlig ordning. Välkomna. Och så Oskar Kisk, hjärtligt välkommen. Du har varit med förut. Men jag har varit med förut. Va? Det var ett tag sedan, jag tror det var ett år sedan. Mm. Då hade jag kortare hår. Ja. Ganska naturligt, om man inte klipper sig. Jag har ju bara sett dig på din Twitterbild då, så att när du kom gående för gatan var jag tvungen att fråga Åslund, är det Oskar eller? Jag sa nej, sa Martin tvärsäkert. Men du är hjärtligt välkommen, berättar du på Viasat, vad gör du där? Jag jobbar på Viaplay mer exakt, ja. Jag jobbar på Viasat tidigare. Jobbar med sporten kan man säga, kort och gott. Jag är ganska insyltad i sociala medier på olika, i olika kanaler. Mm. Hur trivs du i den här Chesterfield-soffan? Ska vi definiera den så? Den var jävligt sjunk nerig, ja. Måste jag säga. Är det bra eller dåligt? Om man är kort är det inte så jättebra. Nej. Och jag tycker 1,79,5 är ganska kort i sammanhanget. Ja, jag är längre än det då. Men jag tycker också att det var lite väl mycket sjunka ner. Men det här är bra, det är en soffa. Vi får vara nöjda. Det är tre sitser och så vidare. Och så vidare. Hur står den sig med den gamla? Ja, den gamla är skön. Den är fast. Till nästa måndag så är den tillbaks. Mm. Bara så att du... Är det ett löfte det alltså? Ett löfte vet jag inte. Jag har fått information från kontrollrummet. Mm. Från en person. Å andra sidan visste inte just den personen vem dagens före. Det är Stefan Schwarz, fyllde 47 år idag. Vilket jag tycker är fantastiskt. Eller, det vet jag inte om det är. Nej, men vem vill komma till att jag polar med honom på Facebook. Ja. Där vet jag inte för det tycker jag är fantastiskt. Ja. Och men han visste ändå. En av två personer i kontrollrummet visste inte vem Stefan Schwarz var. Personen i fråga född på 90-talet och sådär, till han, säger till hans försvar och så. Men ändå! Liksom. Det är ganska intressant det där tycker jag, för det är ju också någonting man själv är smärtsamt medveten om när man slutar spela fotboll. Då har jag inte haft närheten av Stefan Schwarz karriär. Hur fort det går, och då tänker man tillbaka och spelar man har spelat med dem och slutat, att hur fort det går för en själv och bara komma in med nya. Alltså, det är ju på sätt och vis både skrämmande och jävligt skönt tycker jag. Mm. Det finns några få som är odödliga, men de flesta av oss är... Det är en i parentes i klubbars historia. För det är klubbarna det handlar om. Jag vet inte, jag tycker inte om den här. Och det tycker jag också om Stefan Schwarz som bra spelare. Men han är inte sån. Sån stor spelare var han ju inte. Så att... Men på tal om att maximera sin karriär. Mm. Det är ganska fina klubbadresser. Ja, Oskar. Inget ont om Stefan Schwarz. Nej, men det är en grym spelare. Han var inte så... Ja, jag tyckte så att han... Ja, precis. Ja. Men det var ingen annan största. Det tyckte jag absolut inte. Ja... Inte topp 10 liksom, i Sveriges fotbollshistoria. Men då menar du rätt som fotbollskunnandet och hur man är på plan och vad han tillför? Eller vad tänker du på? Nej, totalt sett bara. Ja. Jag ser tio större. Jag tycker att Tern var en större spelare. Ja. Men har vi någonsin haft... vilka svenska spelare är hårdare i attityden, Christian, än Stefan Schwarz? Bosse Larsson kanske någon gammal säger där, va? Också Malmöpåg, precis som Stefan. Ja, alltså du kan ju ta en del andra Malmöpågar. Kristensson där, va? Backen. Ja, backlinjen där. Alltså rent generellt gäller ju Malmöspelare. Ja, men de är ju, när de är hårda där, då är de ju riktiga svin liksom. Mm. Och det är väl den mentaliteten, om du ska raljera lite grann, och det är inte alls att raljera utan bara sätta det i perspektiv. Mm. Titta på de här nya Malmöbackarna som kommer fram, allt vad de är, liksom Helander och Pontus Jansson och allt det här. Vad är det de inte har? Den attityden som då när vi pratar om som Schwarz då, som för såklart inte var back, men och de här andra hårda gänget där på 70-talet snacka om, hade de haft den attityden då hade de ju gjort någonting helt annat. Och då skulle jag ändå säga att i dagens svenska fotboll så är det fortfarande viktigt så att, tycker jag, att mentaliteten hos Malmöspelare, den regionspelare är bättre. Kanske, ja. Mm. Nej, ja, men precis, men det är ändå det går alltid, det är... tråkigt att säga att det var bättre förr, men just den grejen verkar ju ha varit på något sätt bättre förr. Sen kanske den inte hade kunnat vara på samma sätt nu för tiden annorlunda. Det går såklart att argumentera för det. Strax vi återgår till det Oskar sa om Schwarz klubbadresser. Men nämligen det är då när Malmö FF spelade SM-final mot Norrköping i 88-89 när Schwarz var, han är ju född 69, var 18 eller 19. Och då var ju Bojans pappa Ranko fortfarande med i Norrköping. Då fick han en sån jättesmäll efter 3 minuter där så att Ranko var tvungen att gå av.
Och för att sluta den här historien så var det sån här match 2006 tror jag, mellan VM94-laget och ett tv-lag som TV4 hade, var någon sån här tv-serie man kunde utmana 94-laget med Bojan och Dogge, och Hedman och Roffe Zetterlund var tränarparet då för det här kändislaget. Och det gick svart och körde en likadan dubbel på Bojan eftersom han gjort det på hans pappa 15 år innan. Att liksom sluta familjesirken. Siktade ut Tony Bärs efteråt. Så är det med det. Grattis på födelsedagen Stefan Schwarz, kan vi säga. Och så går vi på Eurotalk 11. Ronaldo, är han med i Eurotalk startelva eller inte? Hur ligger vi till där? Frågar inte mig, det borde ju finnas bildbevis kan jag tycka. Det är jag som snurrar lite. Vi hade diskussion, jag har ju fört en diskussion hela året. Men vi landade tydligen i det för den veckan att han kom med. Jag minns inte att det var det som blev slutsatsen. Ja. Men den ska ändå revidera tycker jag. Eller tycker vi alla. Det är ju självklart. Vi har väntat på de här stora matcherna och nu får man ju helt enkelt peta spelare som kan det. Och är det här elvan just, och nu glömde vi att gå igenom Schwarz klubbadresser lik förbannat. Mm. Vad dum jag är. Leverkusen, Malmö, Benfica, Arsenal, Valencia, Fiorentina. Ja. Säkert någon till. Säkert någon till. Benfica sa du. Benfica. Ja, men handlar många. Nej, men precis. För det första så någon som skrev på Twitter tränarbyte, det är också självklart för mig. Jag håller med. Vi måste kalibrera här nu. Och varför gör vi det då? Jo, det är en bra diskussion som det går att komma in på längre fram när vi pratar matcher i programmet. Men under tiden som matcherna håller på så kanske inte Luis Enrique gör så mycket. Alltså han har inte så mycket. Han väljer eller kan inte göra så mycket. Så att han spelar rätt mycket likadant. Och elaka tungor säger ju att det enda han gör är att han skickar fram, om det inte ser bra ut så skickar han fram Piqué som center. Men det är liksom också det enda han gör. Men det är bra att han gör. För det, ja, men det tycker jag med. Men jag säger att kritiken är mot honom är att det är det enda han har i sin verktygslåda. Jag är lite sådär, just den biten tycker jag inte man kan kritisera, för att man måste ha massa olika alternativ sätt att spela på tycker jag är befängt. Man kan vinna på ett enda sätt, man kan också vinna på fem olika sätt. Det tycker jag är olika metoder för att nå fram till det enda viktiga att vinna. Och det är där någonstans kritiken ska hamna i nu. Han har inte vunnit och han förlorar mot den som jag tycker ska in såklart. Som är små medel. Jag såg den här matchen live. Man kan inte se det här med TV-soffan. Hur bra de hänger upp pressspel. Jag har aldrig sett något liknande. Och det är i kombination då. Inte bara med Mourinho-lag som är duktiga på pressa. Tänker du på Atletico-matchen? Ja, exakt. Ja, det är också att de kan ju dessutom spela fotboll på ett sätt som väldigt få lag kan. Så att, för mig är ju det. Jag är därmed inte sagt att Simeone kommer den bästa tränaren. För jag är inte säker på att han kan komma till storlag och få samma mentalitet att fungera. Eller storlag, Madrid är storlag. Men ni förstår vad jag menar. Men jag har aldrig sett ett så bra fotbollslag sett till att ändå förutsättningarna. De pressspelet är fantastiskt och nej, det är smärtsamt att se. Och det har ju säkert upp med en formdipp på några Barcelona-spelare som vi säkert kommer att prata om sen också eftersom de föll mot Valencia och så vidare. Men de blev, alltså det tar inte bort när man ser hur de väntar och väntar och när de går, hur kollektivt det går, hur fort det går när de går tillsammans också och hur bra de är då. Och hantera med en mot en situationerna, rörelser. Och det måste falla på Simeone, tycker jag. Och Caminero i förlängningen också då, förstås. Något som jag tycker jag märkte, de här många jämför med Bob Houghton och Roy Hodgson eran när de kom till Sverige för länge sedan, att det ser likadant ut. Samtidigt är den individuella skickligheten hos de här spelarna jämfört med för 35 år sedan, sådär, 100 gånger högre minst. Vad menar de att det ser likadant ut? Nej, men hur man pressar och hur man försvarar. Jag köper inte riktigt det snacket, för de har ju så mycket med individuell skicklighet i lagen, så jag tycker inte ens den är jämförbar. Vad det är lika är att ett fokus på ett kollektivt högt pressspel. Ja, det är samma, men det är som vi brukar prata om att fotbollens idéer är enkla och basala. Att analysera Barcelona taktiskt, det kan vilken jävla imbecil som helst göra. Men att få dem att göra de här grejerna sen plan, att få ut till de här, samla så pass skickliga spelare som Atlético Madrid har, få dem att göra det här kollektivt och få dem att göra på det sätt de gör det, det är där gärningen sitter. Det är hantverket, inte idén. Idén är ju basal såklart. Men det jag säger, fotboll är 80% bas. Liksom. Sen är det skillnaden är de som får de andra göra. Och det är det som Simeones storhet är. Jag har aldrig sett ett live. Jag har sett mycket match live. Jag har aldrig sett ett så bra pressspel. Mm. Och det har vi pratat om tidigare. Det är ju inget nytt. Men att få bevittna det är liksom. Då kan det finns säkert de som tycker att det är skittråkigt. För det blir lite annorlunda matchbilder. Men jag kan i alla fall låta bli. Och när man har själva spelat och sett matchen. När man tycker att nu går med press någon. Och så hänger någon inte riktigt med. Eller de hänger nästa med. Och mot Barcelona så räcker ju inte ens vara
nästan med, utan du måste ju vara 100% med, för är det minsta lilla du lämnar yta bakom dig så kommer någon annan av de här skickliga spelarna lösa det liksom. Man kan ju också sakna ett större grepp i den diskussionen, för när Simeone tillträdde så var ju en atletgång ganska bra bit bakom de två dominanterna i Spanien på alla plan. Och var ett fladderlag som exakt vann matchen med 5-0 och förlorade med 4-0 och du vet, det var ingenting var med idag. Och just den väldigt stora avstarten av kontinuitet som du är inne på då. Men sen kom Simeone och sen har du hänt fantastiska. Och Caminero ska vi säga återigen, som jag tror, jag gillar de som spelar, jag kan inte låta bli att tro att han har en väldigt stor, jag kan ju inte se det för det ser vi inte utifrån, men jag kan inte låta bli att tro att Caminero har en väldigt stor del i det som sportchef liksom. Men rent moraliskt sett så har det ju varit svårt för Atletico, inbillar jag mig, att närma sig de här två topplagen och nå de resultaten om de skulle ha spelat på samma sätt som Barcelona och Real gör, vilket de inte riktigt är kapabla till. Så man menar, jag är jätteimpad hur mycket Simeone har fått ut av det här laget och den tiden han har varit i klubben. Hur ser du på det, Oskar? Ja, men absolut. Helt fantastisk människa. Jag tänkte lite på det, Chelsea. Hade han ju varit som han i handsken för. Mm. I mitt tycke, objektivt då. Sen kanske inte jag vill att de ska vara den bästa tränaren alltid, för att det är ju rätt trevligt när man kan titta ner på dem för en gångs skull. Men sättet också hur han arbetar med ungdomar. För det är inte alla som hanterar det riktigt. Nej. Det finns ju tränare som... Ja, i princip köper bra spelare och får upp ett bra lag, fine. Mm. Men det är inte alls som att kombinera ungt från Spanien, ungt från lokalt, ungt från egna akademin. Och sen, alla fatta samma. Exakt. Och sen krydda med några... Nej, för det ska vi också lägga till i det här. Han har ju under den här perioden blivit av några sina stora stjärnor hela tiden. Det är Facao, Costa. Luis, fast han är tillbaka nu då. Ja, men det är ju intressant just där på Chelsea, vilket det kan vara en senare diskussion, för att jag gillar ju Mourinhos resultat, även om det har varit sviktande med åren och man känner att det kanske nått en gräns. Alltså, det är fortfarande en bra tränare, men han är inte lika bra eller fantastisk i jämförelse längre. Men är det någon kritik som man verkligen ska ge honom? Och det är ju, hur många bra spelare finns det inte i europeiska lag nu som har kommit långt, som har varit i Chelsea under Mourinho eller som inte han har kunnat hantera? Utan är de inte stöpta för honom precis där och då, så funkar de inte. Men Simeone faktiskt har dit spelare och så alla har inte funkat. Han har ju släppt Jackson Martinez till, som man trodde skulle bli grym, till Kina och sådär. Men de många som har tagit hit har ändå han lyckats skruva till och fått. Så det är ju... Han verkar inte ha prestige, Simeone. Han släppte också iväg Mandžukić. Funkar inte så får de gå. Har du någon känsla för det där, Christian? Eller någonting du har tänkt på? Jag tror ju... Ja, han är säkert osentimental, men handen på hjärtat så tror jag inte att han har så mycket med det där att göra. Jag tror att han är någonstans bara högste dräng i det här Atletico-bygget där spelare kommer och går. Jag tror faktiskt inte att han som tränare har superstort inflytande över vad som kommer och går, utan att han skulle ha någon slags... Tala om vilka spelartyper han vill ha till sportchefen. Ja, spelartyper. Ja, det är klart att det förs en diskussion, det är jag helt övertygad om, men att jag tror att han jämfört med en del andra, jämfört med Tommy Mourinho till exempel, tror jag Mourinho har i alla fall haft otroligt mycket större inflytande över vem det faktiskt blir i slutändan. Och vad bygger du den tron på, eller den känslan? Eller ja, därför att jag har den känslan. Men du tror att Simeone har ju präglat det här laget enormt mycket sen han kom dit, jämfört med vad många andra gjort. Och i slutändan kanske folk ovanför också. Så att jag tror att han... Och det är ju det såklart som är hans storhet i sådana fall. Det är ju så det är tänkt att fungera. Varje fotbollslag är tänkt att fungera. Det är att en tränare faktiskt inte bestämmer. Alltså att han är så duktig så han jobbar med det han får. Och jag tror att han hade satt det här med... Det hade kunnat varit någon annan än, vad vet jag, Griezmann där. Och man kan alltid diskutera om det är någon som är helt omistig. Men jag tror att han är så pass duktig så att han sätter grejerna. Oavsett material? Ja, men oavsett material. Det är ju då hårdare. Men om vi ändå drar åt det hållet att han faktiskt är... Men, han garanterar ett lagbygge på det sättet att det spelar en så stor roll vilka som kommer in för att mentaliteten är så stark. Men jag säger inte emot det. Jag tror precis inte heller att... Jag tror att vi ofta tror att tränarna mer ser till om än vad de faktiskt har. Så det har jag inte påstått att han har... Det jag till dem. Däremot tror jag Caminero har en hel del att säga till dem, och Caminero och Simeone bevisligen står varandra nära. Så någon slags indirekt inflytande har han definitivt. Ja. Men så tror jag tror inte, jag har aldrig sagt att det är Simeones förtjänst att de här spelarna är där. Eller det kan det vara indirekt för att de spelarna har sett vad som har hänt med andra spelare. Och de vill komma dit. Då vill jag också dit. Men jag tror inte heller att det är han som sköter dem, utan hans hantverk är ju det som är kärn. Och det är det här, oavsett hur bra sportchef du har och hur bra spelare kommer in, hantverket i träningsyrket är det bra så spelar det faktiskt inte stor roll. Och där är han
i mitt tycke är bäst. Liksom. Och därför så backar vi bilden till elvan och så gör vi bytet med Simeone som tränare, mot Luis Enrique. Det tycker jag är ganska självklart. Sen ska vi Gabi in kanske också, som jag tycker är just nu är, alltså, jag har sett honom live några gånger. Det var första gången för Champions League-finalen som jag verkligen förstod, när de förlorade mot Real Madrid och förvisso, men förstod hur jävla bra han är när man sitter så nära och ser hur bra han var på att läsa, tidigt han var på att stänga de ytorna. För det var inte, när bollen var på den sidan, då var han redan på väg till rätt yta och så kunde han komma nära. Och helt fantastiskt tyckte jag att han, både han och Miranda, den matchen var jag helt fantastiskt. Lite mycket han, Barcelona spelar här pojken, med tanke på att man torskat 4 av de 5 senaste matcherna, inkluderat det är egentligen, CL. Det är egentligen, tycker jag, alla som kan gå för ett slut om Messi, som ändå, även om han har varit dålig några matcher nu, så igår i andra halvlek så visade han ändå kvalitet, och det är totalt Messi vi pratar om liksom. Han måste också kunna form det, så han ska vara med. Men de andra 4 går alla 4 och ifrågasätta tyvärr. Jag kan ju tycka att det är, jag ifrågasätter jag. Samtidigt så, genom att inte spela igår till exempel, så tycker jag ändå att vår kära högerback här nere, det var på den kanten det hände, och ett bra bevis på att faktiskt en av de väldigt få backarna, kanske den enda backen som klarar av att hålla en kant i ett sånt där tokoffensivt Barcelona-lag, är faktiskt Alves när det kommer. De är väldigt få. Jag säger inte att han är den enda, men de är 2-3 i världen, och jag kan slå ett slag för att han faktiskt är kvar av den anledningen. Oj, upp med datorn. Jag spiller vatten, helskotta. Nu är det risk att vi förstört hela, nu blir jag betalningsskyldig här alltså. Ja, det blir ju ett underbart avbrott i programmet det här alltså. Har vi någon handduk eller någonting där inne? Vi kan väl sluta oss till innan hela systemet kraschar där alltså. Ja. Men ska vi göra mer byten? Nej, men alltså, vi gör Simeone nu. Jag tycker att vi ska till nästa vecka bli uppgiften. Vad vill då? Ja, men jag tycker vi kan fingra på någonting mer. Det har ju trots allt spelats ganska avgörande matcher. Du vill ha in Gabi istället för? Ja, men det är i sådana fall Busquets som jag tycker att han är helt fantastisk, men i den matchen och de här matcherna så har han inte riktigt, tycker jag, klivit fram på det sättet. Och Iniesta definitivt. Han har inte varit... Ja, jag känner väl att Iniesta... Grabbar, vi kan ta den här diskussionen lite på sociala medier och sånt där. Behöver du torka det här? Det är det jag menar lite. Det här blir uppgift nästa vecka. Simeone byter vi nu, men jag tycker att det är en rejäl revidering av truppen som ska göras. Vi tar tacksamt emot en del förslag. Yes. Alltså rejäl och rejäl. Nu nej, får vi men 3-4 spelare är en rejäl. Kalibrera ska vi göra alltid, absolut. 3-4 spelare, och det är en rejäl omgörning. Grabbar, det är perfekt för vår Facebook-sida och fansinen. Brocchi gjorde sin första match som Milan-tränare igår. Mihajlovic fick sparken i måndags kväll, för en vecka sedan ungefär, va? Och man slog Sampdoria med 1-0. Och Bacca imponerade på dig igår, Martin. Ja, jag tycker att han är en klassspelare. Ja. Det lag han... Alltså han är ju desto mer... Han är ju bra på det, på en väldigt specifik sak som han inte får utnyttja så mycket i Roma eller Milan, för att de inte är tillräckligt bra som lag. Eller har inte fungerat tillräckligt bra som lag. Så i min värld, hade han spelat i Juventus, så hade han gjort 25-30 mål i året. Och det är en sån spelare. Så tittar man på Serie A så skulle jag fundera på Higuain kanske går lite före som striker, för att han har varit enormt bra den här säsongen. Men Bacca är därefter liksom. Mm. Och Bacca ska inte vara kvar i Milan för hans egen del, som inte kan... För han tappar lite bort några år. Han är ändå lite åren, ska vi komma ihåg. Han är en late bloomer liksom. Han har ju bråttom i sin karriär faktiskt. Ja. Han har inte haft bråttom, därför får han få lite bråttom nu om han ska plocka på sig riktigt tunga titlar. För det liksom. Kan han göra. Han är absolut en striker som... Jag menar, tittar man på PSG, vad de skulle behöva, så skulle han ju absolut kunna vara den typen. Han ersätter ju inte Zlatans alla sidor. Han har ju inte alls det, men han kanske är ännu bättre än Zlatan just på den här goal-getting-grejen. Och med PSG skulle kunna ju göra om sitt lag lite, så skulle han vara en sån spelare jag skulle titta på, absolut. Så är det. Vi går vidare till nästa punkt. Matchfixing var lite aktuellt i veckan om Uppdrag granskning, Christian. Dokumentär då, där det handlar väldigt mycket om begrepp när man diskuterar saker och ting efteråt. Ja, och det man kan konstatera efter att ha tagit del av, reportaget är ju att vi då eventuellt inte kan komma åt det här med nuvarande lagstiftning då, i alla fall enligt åklagaren i fallet som blev intervjuad. Och då blir man ju lite fundersam på
saker och ting. Man tycker vi har pratat om det här ganska mycket och vi har framförallt inte pratat om det speciellt mycket i svensk perspektiv. Nej, för vi har ju inte sånt här. För all korruption i landet slutar ju någonstans där Tyskland slutar. Och vi håller inte på med sånt här. Och sen så är vi några stycken som har sagt att det finns skit här också, även om den kanske inte är lika mycket, så vi behöver inte vara oroliga. Skiten finns här också. Och det är väl det som är kontentan av det här egentligen, att vi har ett problem. Det är inte svårare än så. Mm. Vill vi göra någonting åt problemet? Vill vi inte? Och döma av, det kändes ganska resignerat kan jag tycka. Mm. Vi bryr oss inte, tydligen. Mm. Och vi då, det Moder Svea lagstiftningen då som inte... Ja, jag ska säga civilsamhället. Kan man ge lite bakgrund? Här var det också att de hade avlyssnat den här personen som utpekad som matchfixare, alltså polisavlyssning i ett annat case. Han är ju typ... Ja. Man fick intrycket att han är lite halvkriminell yrkesmässigt sett. Och det är när man avlyssnar den här personen, han träffar den här utpekade domaren då som sägs ligga bakom två matcher som skulle varit väldigt suspekta. Bland annat Ekerö som tränades av Pascal Simpson förra säsongen, dömde var en jättesuspekt match. Så man kan gå in och se det här på SVT Play om man vill få... Vad jag opponerar mot det här programmet, såg du det Oskar? Jag såg det inte. Har du sett det Martin? Det är att man pekar ut den här killen då, matchfixaren, om han pratar med tre spelare i ett lag. Och någon går på hans linje. Det är som att man har gjort ett resultat när det egentligen handlar om att man kommer överens om att han ska få rött kort eller någon ska orsaka en straff. Så det är begreppsförvirring utifrån Josefsson och Uppdrag granskning. Det blir ju liksom att hela matchen är riggad, vilket den inte är, utan det är vissa sekvenser som är förbeställda, vad man ska säga. Som egentligen inte behöver vara direkt avgörande, men som kan exakt vara då. Exakt. Ett rött kort kan ju vara det, men behöver naturligtvis inte. Det som är fördel med Sverige som gör att vi har lite mindre av det här, förutom att vi då har korruptionsindex när det är ett land som ligger ganska bra till, det är att det är inte så mycket pengar i omsättning som, eftersom det är små liten liga. Liksom. Mm. Och det gör att det är svårare att dölja sådana spel som ska vara uppseendeväckande när det kommer stora spel. Men frågan är var de spelas. Det brukar ju alltid... Nej. Ett självklart svar var att det spelas på Asien, bla bla bla. Ja. Och där har vi ingen insyn hur mycket som spelas. Utan, och jag vet inte det. Nej, så är det ju såklart. Och det är ju, men är alla, även där då, så är det omsättningsskillnaden, det blir svårare att göra stora. Även om det spelas ju som vi inte ser det här. Men jag menar att där det spelas så blir spelet mer avvikande. Och är det det spelet det spelas på intresserad av att inte få pengar, så har de ju spärrar för det här. Att när det blir för avvikande så finns det ju bromsar. Liksom. Men i min värld, jag hör ju till de som delat din uppfattning alltid, att det är klart att man inte finns skit här. Jag vet ju att det finns spelare som har blivit uppringda och fått frågan om så här läggmatcher i lägre divisioner. Jag har själv aldrig varit med om det på den nivån jag spelar med, att någon har pratat med mig om det i Sverige. Mm. Men det behöver inte betyda att det inte finns på den nivån heller. Det låter jag vara osagt. Jag har inte sett det. Det finns ju någonting farligt ändå med hela så att säga, bettinggrejen eller avarten av bettingen. Och, jag menar, hur långt ner i serien kan du spela nu? Är det ända ner i division 4? Eller vad är det? Så 5 någonstans. 5 någonstans. Det är klart att det... Ja, det kräver ju ett visst, från att du eventuellt bara behövde kontrollera allsvenskan och kanske superettan och möjligtvis division 1. Sen så ska du ut över landet och kolla 2, 3, 4, fan det... Ja. Nu återigen, då är du tillbaka på det att det är så är det ju. Det är mycket lättare att fixa matcher. Men det blir så lite du kan spela, för att division 4 match så kan du kan inte lägga in 1 miljon på ett spel. Liksom, för det stänger de direkt. Då ringer alla klockor i världen. Ja. Så att, men det är klart att det finns säkert ett sätt, och det får man vara vaksamma på för folk att sätta pengar genom att sätta system hur små bett man kan göra utan att det ringer klockor, och så kan man systematiskt arbeta in svarta pengar i systemet. Den risken finns ju där. Men ju mer digitalt det blir, desto lättare blir det på ett sätt att övervaka än vad det var förr när man bookmaker som åkte runt och så. Då hade man problem. Mm. Det har alltid funnits. I min värld så är det naivt att tro att det inte har funnits köpta matcher i allsvenskan. Det är klart att det har funnits. Ja, det är ju... Men det skenet var inte bättre än så. Det är väl bra att vi har kommit in att i självbilden, den svenska självbilden, att det förekommer korruption och sånt i svenska samhället, även utanför sporten. Karolinska är ett jättebra exempel på det de senaste åren. Många byggare har tjänat mycket fina pengar. Men det är en helt annan diskussion som vi tar upp i nästa säsong av Eurotalk Bygg, som du ska programleda, Martin. Eurotalk Finans slash Bygg. Skulle vi ha köra ett Eurotalk Finans? Nej, men däremot ska vi någon ta ett Kristoff Fogelhjelm, tycker jag. Och gå igenom. Det är ju mannen lik kommer här. Nästa vecka kommer ju Bosse Bank, Älvsborgs Bosse. Ja.
Vi rör oss mot de finansiella kretsarna, helt klart. Yes, du var inne på det innan i snacket, Martin. Atleticos pressspel här har du lagt ut en tweet om. Men det kanske vi kommer in på sen. Eller, vi går vidare till nästa grej. Christians teori om Cruyff kan vi baka in i Barcelona-Valencia. Där måste vi ha en bild på David här. Vi tar upp det lite sen. David är ju inte här. Han var inte här hela veckan före. Heller, jag kan inte prata längre. Eftersom man gör det här nya programmet Friktion på Sveriges Television. Var det någon som såg det eller premiär? Det var inte så dumt tycker jag. Jag såg som sagt var premiär. Nej, men det var bra. De pratade, berätta vad det handlar om. De tar upp frågor, utrikespolitiska frågor, där det är väl Fjäll och hans redaktion då, så får se det, uppfattar att det finns friktion helt enkelt. Att det finns någonting intressant att peta på. De petade på Trump. Donald. I första programmet. Och det gjorde programledare Fjäll jättebra tycker jag. Fan spännande, det måste jag se. Mäktigt ändå att Donald Trumps svärfar en gång till var med i Jugoslaviens kommunistparti. Och nu är från född i gamla Jugoslavien, nu är Slovenien, hans fru Melania Knaus som hette innan. Det är lite kul ju. Kanske att man Donald var någon han tänkte på. Och nu försökte de göra om i sol, lite som att han aldrig var med i kommunistpartiet. Liksom, men det blev lite olika. Det finns olika bud om det. Överallt, helt enkelt. Den där, ursäkta att jag svär, den där jävla Mercaton. Vecka ut, förr i tiden var det på somrarna man köpte och sålde spel. Nu är det precis hela tiden. Det är spekulation och rykten och allt det här. Och det är så jag tycker tvärtom att eftersom nu förr kunde man köpa spel i England fram till typ 2 månader kvar innan serien. Det pågick jämnt. Det var det liksom, nu ersätter du med det med spekulationer. Men det är så tråkigt, det sitter ju folk på tidningen och spekulerar hejvilt, bara för att. Det är ju jättemeningslöst. Du tycker det är tråkigt. Ja, fruktansvärt. Jag tycker inte att det är roligt, men bevisligen är det väldigt många som tycker det är roligt. Då får man bara acceptera det, tycker jag. Lätta nyheter har ju alltid varit mycket. Men det är ju inga nyheter, det är bara spekulationer. Framförallt så är det väl att det finns liksom olika grader av sanning i det då, precis som likväl som att vi pratade tidigare om att dags att erkänna att hej, det är inte 100% korrupt i Sverige, men det finns en viss grad av korruption i Sverige. På samma sätt så är det ju bara att konstatera att det finns självklart då en grad av sanning i alla mercatorykten. Det gäller ju bara att kalibrera och gå på dem som, nej inte alla, jag säger på man kan ju inte svälja allting, oavsett vad man pratar om här i världen. Nej, det är dumt att svälja alla mercatorykten också. Det tycker jag, det låter ju väldigt dumt. Men så här, min gissning är att mellan 15-20% stämmer. Så det är ändå folk gillar det och det är fortfarande ett jobb att kalibrera i det. Vad man sällan pratar om i just de här samlingarna är väl kanske då om hur många rykten och spekulationer som kastas ut som inte stämmer. Nej. Nej, och det skulle skapa en trovärdighetsdiskussion, det skulle vara intressant. Ja, men jag tycker det var intressant också att diskutera lite mer hur källorna är och varför. Ja. För det är ju liksom... Ja, men ju tur är att de finns nog inte ofta utan att det är rena rama på. Nej, och då är det ju, så länge det är ett rykte utan någon källa så är det ju... Men då är ju såklart poängen att hitta, likväl som att du ska hitta den fantastiska tränaren, du ska hitta den fantastiska whatever i fotbollen, så ska du hitta den fantastiska, den som jobbar med på ett så att säga, trovärdigt och ett bra sätt och som väldigt ofta har rätt. Det är inte svårare än så. Om de nu är 15-20% som du säger, skitbra, identifierade 15-20%, skiter de andra, det är inte svårare än så. Ja, men nu pratar du om... Det har man gjort för 15 år, det är inga problem. Pratar du för tidningarna då, eller? Jag pratar rent generellt. Självklart. Ja, men absolut, och jag är, så här, i min värld, får du backa lite sladdigt, tycker jag, att vi får acceptera, det finns ett... Folk uppskattar det här bevisligen, annars skulle inte det finnas. Alltså, ryktena finns där av en anledning. Jag tycker att det är istället rätt rogivande att bara liksom konstatera att jag inte behöver bry mig så mycket utan läsa ett rykte och så väntar man. Och när det är bekräftat kan man börja fundera vad det betyder. För att det har betytt massa innan det, men en av de viktiga som verkligen kommer betyda någonting är vad det betyder när man är på plats. Mm. Det är min slutsats av det, men jag tycker att vi inte kan se ner på det som du gör. Så. Nej, jag ser inte ner på det, men det tar ju mycket energi. Det blir liksom olika parallella verkligheter. Nu är det ju en parallell verklighet då att Mourinho ska ta över United i sommar. Det är inte bekvämt, men det är en parallell verklighet. Ja. Och då har det varit att Zlatan ska dit, nu ska Higuin dit. Och så liksom, när inte de här faller ut så bara dör de ut. Ingen, oj vi hade fel här, det är väl med det. Rent journalistiskt sett, nu ser jag, ja. Det är inte så att jag är någon duktig journalist om, men det har havererat totalt. Men det är en annan diskussion, vi kan ta en annan gång. Den här mannen kommer att spekuleras mycket om i sommar också, såklart. Det gör det ju varje sommar, oavsett om man är under kontrakt eller inte. Men nu är han ju inte under kontrakt. Ja, det finns det anledning att spekulera. Ja, precis. Mm. Vad är din feeling, Oscar? Du och jag som är lite mer svängd åt Premier League. Jag personligen skulle väldigt gärna vilja se honom i Premier League. Helst i ett lag som Arsenal. Kanske se vilken skillnad han skulle göra där bland de här
Nu håller du på Tottenham och så kanske inte ser honom just där, men nej, Harry Kane är väl bättre än Zlatan som du ser det. Han har framtiden för sig i alla fall. Säger jag det, då blir man väl lynchad på forum och Han är flashback. Väl framförallt en bättre lagspelare än vad Zlatan är. Och sorry att jag... Och lite yngre, är det lite yngre. Och vi kör där diplomatiska. Inte lika snygg, men det kan jag köpa. Nej, men det tycker du Zlatan är snygg eller? Snyggare. Än Harry Kane? Ja. Ja, det är det kanske. Nej, men det skulle vara förödande. Herregud. Vad är det en diskussion? Alltså. Jag tror Zlatan själv tycker det. Jo, men det är en. Jag tror inte det finns någon som inte slyggar en Zlatan. Ja, jag hade det helt fel. Absolut. Det hade varit otroligt läckert i Premier League. Däremot så tror jag inte att han skulle göra något bra jobb i Tottenham. Eller ett bra jobb skulle han göra, men jag tror inte han skulle passa in. Inte på Pochettinos lagbygge, för det är så mycket ett lag. Man vill att det ska vara ett lag. Och det skulle bli förödande att ta in en så pass stort ego. Mm. En så pass stor stjärna. Sen skulle inte Tottenham ha råd. Så vi... Ni behöver inte ha någon som det. Nej, inte som det ser ut nu. Jag, viktigast är att Tottenham behåller spelare till nästa säsong. Mm. Oavsett om man slutar 1, 2, 3 eller 4. Vilka anledningar listar de här, Christian, då, till att han skulle bli en flop? Att diskutera det, så Tottenham över det. Ni är sämst två. Six reasons why. Jag kan säga så här, jag har inte tittat på den med all respekt för Telegraph, utan det är framförallt, det är bara för att den bilden är med, är just för att bilden är så jävla bra, tycker jag. Och Martin skrattar varje gång bilden kommer fram, så att något rätt måste jag ju ha i den här bilden. Ja, det visar sig vad han tar vägen. Nu börjar vi prata Barcelona-Valencia, nu får vara nog med intron för idag. Och tredje, Christian, ska du börja kanske, vi konstaterar ju fort här att det är en poäng mellan de tre topplagen. De hade alltså 9 poäng upp här mot Atletico Barcelona bara för några veckor sedan. Och det kommer bli ganska tajt här, det är 5 omgångar kvar. Och Christian, du har ju en teori här då som du har skrivit lite om på Oddsers, bloggers Oddsers, vad heter det? Oddsers, ja, precis. Sen Cruyff dog 20 mars så har man vunnit igen på 5 matcher, eller vad är det, va? Jag tycker att det är att spekulera, det är en skyldighet att spekulera i efter att ha tagit del av medelhavskultur i så stor utsträckning som jag har gjort, så känner jag att och då är det inte bara Italien utan även Spanien, så känner jag att det finns en skyldighet att spekulera i att det faktiskt skulle kunna spela ganska stor roll i att Cruyff inte längre vandrar på jorden helt enkelt, utan sitter där uppe. Och ja, jag noterar att texten då som spekulerar i så att säga initiala förluster och poängtapp direkt efter hans bortgång, den är ju ganska rätt ute, i alla fall det poängmässiga utfallet har ju någonstans faktiskt blivit det som det står där. Och det är ju skitspännande, jag tycker helt underbart spännande, för jag menar, Barcelona är ju per definition ett av de mest spännande grejerna man kan hålla på och studera, oavsett vad man tycker, och om man älskar Barca eller massa som hatar Barca, så är ju Barca som case helt underbart att vända och vrida på. Och Cruyff är ju helt underbar att vända och vrida på inuti Barca-caset. Och det är bara att köra på helt enkelt. Mm. Nu har de förlorat det de har gjort. Texten ligger bra där. Får vi se vad som händer. Jag säger inte att de förlorar ligan för det. Jag tror framförallt att problemet... För jag är helt övertygad om att det blir ett problem utan Cruyff. Att det är egentligen inte... Varför är du övertygad om det? Var det ligger liksom... Nej, men alltså att hans betydelse för Barcelona och den... Det är ju han som är det moderna Barcelona. Det är inte svårare än så. Och har varit under så pass lång tid. Och då tror jag framförallt att det blir... Jag spekulerar i texten om att det blir krångligt på kort sikt. Men jag tror ju framförallt att det på så att säga, halvlång sikt... kan bli problem. På lång sikt tror jag att Barcelona någonstans alltid är det här som stark institution, så att de liksom till syvende och sist så kalibrerar de förmodligen det där rätt i alla fall. Förmodligen. Men jag tror att på halvlång sikt så kan det bli jobbigt i vissa lägen när man ska fundera på saker och ting och hur ska man gå vidare. Till exempel nu efter att ha sett Luis Enrique som vi precis plockade bort ifrån Eurotalk 11. Bara den dagen Luis Enrique ska ersättas så kommer det bli spännande, och det kommer att diskuteras i termer om vad Cruyff hade, vad han hade velat och vad han hade tyckt, och är det Cruyffs anda det här sker eller och så vidare och så vidare. Så att jag tror att deras så att säga, problem då bara har börjat.
Synpunkter Martin, du var ju ändå, var du 7-8 år när du var nere i Barcelona första gången och träffade en ganska viktig spelare i deras historia. Ja, det är ju inte så viktigt, men inte just deras historia, men viktig fotbollshistoria. Vi säger att han är en av de bästa någonsin, kanske den bästa någonsin. Vi pratade om Maradona. Du kom ju tidigt i kontakt med Barcelona. Jo, men absolut. Jag säger, jag tror... Men jag undrar, kan man som en grupp spelare, ett kollektiv, påverkas? Nu spekulerar vi återigen så, bara av att en viss person dör, hur viktig han än är historiskt. Så det är inte så att han jag runt. Tror inte att den påverkan är speciellt stor. Den finns säkert där någonstans. Jag är mer... Jag är mer nyfiken. Jag tror heller inte att i dagliga verksamheten så har han varit så distanserad i Barcelona de senaste åren. Men jag är mer rädd vad som händer. För Barcelona är en medlemsklubb. Det är politik som styr den klubben. Och den politiken har han funnits, tycker jag, som en så här sanningssägare alltid. Mm. Inte allt efter det. Men folk ändå liksom lite... Han sagt någonting som har inte avvikit allt för långt ifrån det. Jag är bara rädd för när det inte finns någon sån som håller den här mittfåran med allt vad det innebär. Att leda Barcelona, vad det betyder i makt i Katalonien och det betyder i makt i klubben och det betyder i kändisstatus. Och säkerligen också i pengar då för den personen på något sätt. Tänker jag att jag är rädd för att det blir politiskt spel, och när politik blir för stort så blir det ett problem för klubben. Det är jag rädd för, och det är väl det du är ute efter också. Jag gissar att på mellanlång sikt så är det faktiskt någonting man ska vara orolig för. Liksom. Att personliga intressen tar över det som finns är fundamentet. Framförallt det blir ju liksom oroligt, för du kunde ju hela tiden gå till, du visste hela tiden att du kunde få sanningen av Cruyff, för han har alltid sagt sanningen. Nu finns det ingen sanning längre, det vill säga att du kan inte knacka på, Cruyff kommer inte ställa upp på en intervju och säga att ah, men, så här ligger det till, och så pang, pang, pang. Det var lite det jag menade. Försvara Rijkaard när folk checkar upp honom. För jag bara, så tyvärr, försvara Pep. Jag upprepade lite det jag sa. För att det är inte sanningen bara, utan han sa någonting som man inte kunde avvika allt för långt ifrån. Mm. Så även om man inte höll med honom, och även om det inte blev som han sa, så skulle det viktas lite mot... Han var balansen, tyckte jag, hela tiden. På ett sätt som är... Och det säger jag utan att vara inne. Jag vet ju faktiskt inte hur det politiska spelet, men det känns som man har fått som socio i Barcelona. Liksom. Vi minns ju också att Laporta bad ju Cruyff ta en middag med Pep innan Laporta skulle utse Pep till manager där, 08 eller 07. Och det ska också bli intressant. Och godkände honom, så han är redo. Ja, absolut. Och det ska också bli intressant, för Laporta har ju varit liksom... Jag har fått lite dåliga vibbar hur han har betett de sista åren. Jag vet inte om det är rätt eller fel, för jag är ändå för Laporta, för han var ändå som vände det här ett ganska tungt läge och gjorde det här till en stor klubb. Liksom. Men det säger mycket om vilket förtroende Laporta hade för Cruyff. Som... Han använde ju också det på ett fult sätt, tycker jag, hela tiden. Att han spelade ju alltid att Cruyff var med honom, liksom, kortet, tycker jag. Och det var ju Cruyff väldigt länge, det ska man ju också ha klart för sig. Från att de började jobba i Elefantblau ihop och jobba mot dåvarande presidenten Núñez och så vidare, och så Gaspart och så efter det. Så att han... Jo, men man spelar inte det kortet väldigt... så ofta som han gör. Det tyckte jag lite så här... Det måste finnas annat. Ja, att det är så att du har stödet där, det vet vi. Att hela tiden, alltså det är någonstans... Men jag menar att Cruyff kunde styra Laporta, det är på nyckelbeslut, det är väl ganska uppenbart. Och det blir ju spännande. Eller ska man vända? Nej, men ta tränarbesluten. Alltså varken Rijkaard eller Guardiola hade ju överhuvudtaget suttit där. Och framförallt hade de ju båda två... Men förutom tränarbesluten? Kom ju in i... Ja, då har vi ju hela ett helt lag som är fyllt av egna produkter. Vilket ju någonstans faktiskt är det som Cruyff en gång i tiden... Jag ska inte säga kom på. Han hade ju med sig det i bagaget från Ajax, såklart. Men han i något läge var ju... Och då får vi ju faktiskt... För att rekapitulera historien lite grann, så kan vi faktiskt ta in Real Madrid där. Det var ju på den tiden när han klev in som tränare. Och då fanns ju La Quinta del Buitre, som var egenproducerade kvintettspelare. Om de var stora landslagsmän, de var i alla fall landslagsmän i Real Madrid. Med Butragueño i spetsen. Och det rubbar ju cirklarna absolut där borta i Barcelona. Och var ju väldigt tacksamt för Cruyff att kunna trycka på för La Masia-grejen, att vi ska minsann ha någonting liknande. Så att det var ju liksom, jag ska inte säga att det var öppet mål, utan han var ju säkert tvungen att trycka på hårt. Men det var ju han som tryckte på hårt och såg till att vi har den här strömmen av spelare. Jag är helt övertygad om att det är klart att några av dem hade kommit fram i alla fall, men inte ens i närheten i den så att säga, procentsatsen som ju faktiskt har skett. Så total ja, men total kontroll någonstans. Jag skulle vilja säga så här, väldigt svårt. Spelare som Cruyff inte har varit så speciellt förtjust, det har inte varit speciellt lätt för
Ibrahimovic är ett jättebra exempel på där man då kan vara faktiskt förvånad, och så kanske också ett bevis på det där vi pratade om tidigare med Atletico Madrid, att vem bestämmer tränaren allt. Det känns ju som att det var ett beslut som var ovanför Pep och bortanför Cruyff, då kan man väl säga att man det var väl ett Laporta beslut, man har stått hela rätt. Ja. Han gick fel där någonstans och fick ju också motstånd. Det vill säga Cruyff visar ju tydligt Ibra-motstånd från dag minus ett, skulle jag vilja säga. Han har alltså, från exakt. Balansen. Säga. Ja, ja. Nej, ja, absolut. Jag är enig i den tanken också. Men ska vi gå till det som ändå är det aktuella nu med Barcelona på kort sikt. Så ser det inte bra ut på alltså poängmässigt. Det ser inte bra ut på plan heller. Ja, alltså, det ser första halvlek igår är ju faktiskt riktigt riktigt dålig. Många så trötta tycker jag. Det var riktigt dålig rörelse på många spelare och inte alls det hoten. Däremot så gör de en riktigt bra andra halvlek. Och ska man vara ärlig, alltså, skulle de spela om den här matchen 10 gånger så skulle bara som man vinna 9 av dem. Mm. Just nu är det också en period, inte bara att de är formmässigt dippar kollektivt, en hel del spelar individuellt sett. Så är de också en period när faktiskt allting går emot också. Med det första målet som när racket tar. Det är så här, och allt alltså normalt sett, det är 3-0 till Barca. 4-1 i så fall, en sån här Barca. Så det var ändå ett positivt besked för mig i andra halvlek, tyckte jag. Jag tyckte det var skönt att se. Och Messi var bra i andra halvlek, som har varit ganska dålig i den här matchen nu. Går ju trots allt att argumentera för att båda målen kommer på högerbackspositionen. Och, det är nästa och då är det Luis Enrique som vi måste titta på där. Och det är också en intressant, varför liksom vi pratar om det stora då, vad är det som har hänt med Barcelona? Varför har de inte orkat? Dels för att de inte har nyförvärven, har ju inte Alex Vidal som skulle ersätta Alves, var spelbar, har ju inte spelat alls mycket på den kanten. Han valde Sergio Roberto igår, det var ju ödesdigert. Beslutet vid 2-1 målet är juniormässigt. Han stöter upp som ytterback i ett läge när det är helt, helt felaktigt. Hans enda jobb ska vara att falla in under. Det enda han behöver göra är stänga den passning som sen slås. Den bollen ska gå utanför honom. Så kan han pressa utåt istället. Ett juniormisstag i min värld. Och det är klart att det faller på Luis Enrique. Det säger inte alls. Och det faller också på värvningen som har gjorts. Arda Turan, Alex Vidal, de här. Ingen av dem har varit bra nog att slå sig in. Och när då Rakitic inte har varit alls bra under åren, Iniesta inte sett så bra ut. Neymar, den spelare jag tycker har tappat mest. Han hade 2 touch i matchen igår. När första touchen sviker honom i lägen i straffområdet där han gör mål, skulle jag sagt för en månad sedan, 10 av 10. När han inte får ner bollen snabbt nog. Och det är, ja. Han var ju störd igår också, han får ju mycket stryk. Men man märker på att han var frustrerad, så att han agerade på det. Såg jag inte ens det slaget som hände efter matchen sen då. Nej, just. Var det, min bild är lite för en månad sedan, kanske 2 månader sedan, så pratades det om som att Barca var helt oslagbara. Jag hade sådana 9 poäng. Men det svänger väldigt snabbt. Och jag tror kanske inte man ska dra för stora växlar utan att ligga med i spanska toppstiden. Och det är det man någonstans... Det är en kollektiv, så funkar de inte riktigt bra. Men det beror mycket på att de individuella spelarna faktiskt inte är form. Och då har man inte kunnat ersätta det med några spelare. Men sen kan man också då... Ibland sammanfaller såna här grejer. Då ska vi såklart vända det här i sådana fall och reda ut det. Men jag menar, tittar man på förlusterna eller poängförlusterna, Real Madrid hemma är inte så himla all. Jag tycker det är en rätt okej match att göra. Liksom. Atletico Madrid hemma 2-1 är helt okej. Atletico Madrid borta, den är inte bra, men kanske var så att Atletico Madrid visar sig vara så bra. Och det får vi se nu mot Bayern München. Klarar man att pressa dem likadant, ja, då får vi se om det var Barcelona som var dåliga eller om det var Atletico Madrid som var så himla bra. Liksom. Så man ska kanske, som du säger, inte dra allt för stora växlar. Vad jag kan konstatera är att Messi ser inte pigg ut. Han var bra andra halvlek, men så trött ut. Suarez tycker jag funkar ändå. Det är inte hans för att det inte funkar. Han gör ju ändå de här jobben. Han gjorde den här vändningen mot Atletico Madrid, men får ju inte så mycket att jobba med. De skulle aldrig sålt Pedro, vet du. Nej. Halvt på skämt, halvt. Nej. Nej, men det är ju... Sen är det liksom trots allt så att... Det är ju intressant att tänka att vi pratar om att man förlorar mot Atletico Madrid som är ett kanonlag. Man förlorar mot Real Madrid som är så stora är inte skillnaden i toppen. Och är inte spelarna i form individuellt sett så kan ingen tränare forma lagen och vinna de här matcherna. Det tror inte jag. Spännande helg blir det ju onekligen tuffa matcher. Jag tycker det också. Eller i veckan. Det är full långgång. Och det är 2 tuffa matcher för Atletico Madrid och Real Madrid borta som gör att man ändå kan som Barcelona-supporter. Ja, det finns möjlighet att hämta in direkt. Jag ska också säga att det är också intressant apropå Valencia.
Man kan ju inte säga att det här på en månad kan man inte säga att en tränare kan göra så himla mycket för spelet. Det kan lite ledarskapsfrågor i en ro och sådär, men vad man kan säga under de månader som Garnevel hade var att den misskötsel som hände, för det kan man konstatera så här, efterhand, det var ju de resultat, 0-7, alltså det var ju käpprätt åt helvete med allting. Och det kan man konstatera att det är en riktigt dålig tränargärning däremot. Det tycker jag ändå är intressant i efterhand. Liksom. Vad heter han som rattar Valensen? Eller som, vad heter han? Taco Ajerestein, va? Spännande. Alltså, det, säga, det var ju du var snabb på att säga att han inte skulle lyckas, Neville. Där vi ändå trodde att vi skulle ge honom tid. Men det är ju sån fundamental flopp. Ja, det får man väl ändå säga. Men, det... men om vi håller oss lite till Paco här, så har han en väldigt intressant bakgrund. Ja. Vill du dra den, Oscar? Eller ni kan den bättre än jag kan. Assisterande åt Benitez i Teneriffa, Valencia och Liverpool. Fick för sparkade av Benitez inför sista eller andra säsongen i... Som blev sparkade av Benitez den säsongen de slutade 2 poäng efter United. De har inte varit i närheten av att vinna ligan. Det har varit så nära att vinna ligan sedan 90-talet. Så jag vet inte riktigt vad han har haft för sig. Men nu är han ju tillbaka. Köpt och... tveksamma kostymer bevisligen. För han är väldigt... Nu är jag färgblind då, men vad hade han för färg på sig egentligen? Men om du är färgblind, det är ju svårt att vara på det. Om man inte har sett matchen, menar jag. Det betyder ju inte att jag ser svart och vitt. Utan jag ser ju färger fast de kallas någonting annat. Men jag tycker också intressant att säga att det har inte varit så himla... Vilket är typiskt för mig. Nu får alla angelfiler liksom ursäkta här. Men, vad ska han säga nu? Nej, men det är typiskt för en brittisk tränare. Såklart. Snackade så jävla mycket om allt annat än det viktiga. Det är, vad gör du på plan med ditt lag? Det var redogjorde för hur man lärde sig spanska, hur man gjorde det, hur man tänkte, hur viktigt det var med kultur. Alltså, massa jävla tomt prat helt enkelt. Men att Neville, det är ju parentes. Men den här killen har Nu är det liksom under radarn, nu är det hantverket som står i fokus. Liksom. Har du sett någon förändring omedelbart jämfört med Neville Valencia? Man ser att helt plötsligt så ser det ut, jag menar under Gomez såg bättre ut än Neville tyckte jag. Ja. Men det är ju samma spelare och någonstans är det Neville gjorde en del helt konstiga beslut. Väldigt konstiga beslut i och för sig. Han spelade ytterbackar som ytterbackar. Alltså det var ju en... Ja, det var så långt steg ifrån spansk fotboll. Så att Men egentligen i grund och botten är det inte stor skillnad. Jag frågade dig, skulle du ta Gary Nevilles matchanalyser i England när han sitter och är pandit, som det heter? Som brukar säga till de här svenska fotbollsprofilerna som på Twitter skriver fotbollexpert på engelska, så brukar vi råda dem att skriva pandit så engelsmännen förstår. För det måste ju ändå vara syftet med att skriva en biografi på engelska att engelsktalen ska förstå, antar jag. Ja, det är lättvättigt. Ja. Blir Neville trovärdig som pandit då efter sin tränargärning när han ska förklara vad som inte funkar i vissa lag? Hur ser du på det som gammal spelare? Och som alltså, så mycket som han hyllades tyckte jag var lite märkligt. Jag tycker att Carragher är ju ett skämt i sin analys. Så det är som att stå ut bredvid honom är ju inget problem. Jag tycker dessutom att man ska ha lite så här saker, för att vara bra analytiker är en sak och bra tränare är en annan sak. Så att jag lyssnar ju på vad han säger, inte på vad han... Jag menar, det kan ju vara någon som kommer med en bra sak som alla har spelat. Ja. Så det tycker inte jag har så stor betydelse. Däremot, och jag tycker att han har varit ganska ödmjuk alltid, så att jag säger inget problem med det faktiskt, som jag ska vara det. Inga konstigt. Ska vi släppa den här matchen och gå vidare till Leicester West Ham, som var väldigt dramatisk och händelserik. Och förra veckan var vi inne på då Christian, Martin, du var ju inte Oscar, huruvida Leicester skulle tappa poäng eller inte. Och igår hade de poäng som de tappade, men sen fick de tillbaka den, Oscar. Hur ska man se på det hela? Alltså, nu är jag lite objektiv och subjektiv i samma person. Vilken sätt du håller på Tottenham? Det kan vi säga, det vet nog de flesta. Och jag är lite sådär bitter pessimist, så att jag vet inte, han får väl klättra högst där, den gode Claudio till slut. Men vi pratade om det precis i livesändningen. 5 poäng på 4 matcher ska Tottenham plocka in om de vinner ikväll mot Stoke. Ja, precis. Så det är ju... Säger sig självt att det är svårt, menar du? Ja, det kan jag knappast fylla i. Jag vet inte, jag ser inte hur de ska kunna... Ja, nu var det borta en, kanske 2 matcher då. Det beror ju på då om domaren kommer lägga till i sin rapport att han hade sagt något som börjar på F och något som börjar på C till domaren där innan gick ut. Låt oss gissa att det bara blir en match. Jag tror att visserligen är det lite brittiskt att vilja ta... Det tycker jag lite... beslutet i matchen var... Det är lite brittiskt för mig det här att vilja göra skillnad. För det tycker jag att om man letar efter någonting, för jag tycker inte att det är en solklar film, det kan bedömas som det, men jag tycker att det är leta efter någonting, och lite så här vill de göra skillnad, och då kan de genom 2 matcher. Men hade det varit många andra länder skulle jag tro att det var självklart att det bara blir en match, för att man inte vill ha diskussionen om att det var domaren förbundet lade sig.
Men det är väl också de här nya direktiven som det pratas så mycket om, att inte prata med domaren, eller framförallt inte opponera, framförallt inte säga vad han nu sa, det vet vi inte exakt, men inte F och C, tror vi. Ett ord som börjar på F, sen kommer fem tecken efteråt, och sen ett som börjar på C, så kommer tre. Han, han har ju faktiskt sagt det ordet tidigare. Ja. Tillsammans med ett annat lite nedlåtande så här mot absolut, men sant så är det naturligt att man reagerar. Jag menar, det är ju ett gäng vinnarskallar, professionella fotbollsspelare liksom. Ja, jag är, det är en domarfråga. Nu vet vi inte vad som exakt sagt, men jag tycker ju att hålla på och prata om att de inte ska få springa fram domaren och snacka, alltså, jag tycker sånt är så löjligt. Alltså, det är känslor måste, du får självklart inte springa fram och säga du ska döda dig för att du är så dålig, men då ska du åka ut. Men du måste reagera på saker du tycker är fel. För en person som har hållit på Barcelona i 30 år som du har gjort, så är väl det fullständigt naturligt att rusa fram till. Jo, men det är ju alla andra lag också. Det är, så här, fan, det är självklart att man måste reagera, för det gäller inte bara att prata med domar. Det gäller ju att man måste kunna gestikulera om man tycker någonting. Ska man förbjuda målgest för att det kan provocera motståndarfansen i slutändan, eller? Var landar vi då, liksom? Värst var det ju när det var väl i Svenska Kuppen när de skulle ta det stenhårt i domarna i Sverige. Mm. Jag tror det var Kevin Walker i en situation som sprang fram och skulle försvara ett beslut. Han fick krötta, ja. Ja, det var liksom... För att han sprang in i en situation för att försvara en lakan. Bra. Exakt, eller ifrågasätta. Mm. Och han som kapten tycker att man ska ha lite mer makt att säga till om på planen gentemot domarna. Men det har man ju. Bevisligen inte. Han fick ju rött för det, Kevin. Men det är ju ett felaktigt beslut i alla fall. Men så här, 99% av det som sägs är ändå inom slags box. Och då tycker jag fuck off är det. För det är britter. Har man spelat något engelsktalande lag någon gång så... Men det ordet har inte så mycket värde. Nej, du är helt enig. De skriker ju det. Precis som det är var du sägs ha sagt. Det hör man ju hela tiden på gatorna där borta. Liksom. Ja, så att, och det är i alla fall. De faller inom, 99% faller inom den här rimligheten. Och då tycker jag att det är en icke-diskussion. Jag tycker bara att domarna är väl starka nog att stå emot och folk springer fram. Jag skulle kunna hävda att om många springer fram och gnäller blir man irriterad och så vill man tämma emot dem istället. Liksom. Oskar, du spelar ju lite seriefotboll, eller hur? Ja, till vardags. Division 7. Ja. Det låter inte alls så snyggt där heller, va? Det låter inte alls jättesnyggt där. Men man måste ju förreglera. Precis. Liksom. Precis. Sen finns det ju gränser som du säger. Det finns ord som absolut inte ska vara tillåtna. Nej. Mm. Så är det. Men reaktionen tillåtet. Christian, förra veckan trodde du då att Leicester skulle tappa så pass mycket poäng att de tappar titeln till Tottenham. Även om Tottenham spelar ikväll då mot jättetuff bortamatch på Britannia mot Stoke. För det är det ju. Jag tror att de vinner ikväll. Mm. Tror du att de fortfarande... Hur är statusen efter den här omgången? Nej, jag säger fortfarande samma sak. Att de kommer att darra och att de mycket väl kan darra så mycket att de tappar det. Sen om det är liksom... Jag märker nyansförändringar från förra veckan. Ja, du får märka hur många nyansskillnader. För du sa att de skulle tappa det. Jag sa att de kommer och darra. Och om de kommer och de kan mycket väl darra så mycket som... Att de tappar titeln. Jag vet inte riktigt. Jag tycker jag har sagt det ganska många gånger nu. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är som händer varje gång. Det är ju inget påstående. Det är klart att det kunde ju alla säga. Ja, men såklart. Det är klart att de kan där tappa titeln. Men frågan är, tror man att de kommer göra där tappa titeln eller inte? Och det tror jag att de kommer i slutändan, så kommer det vara tidigare 4 poäng i 2 matcher kvar. Jag tror att de kommer vinna titeln. För vi komma till symboliken, låg ju det ganska snyggt då med rött kort för 2 filmningar och så går West Ham upp och gör dem genom Carroll och Ipswich fostrade vänsterbacken. Aaron Cresswell. Mycket bra spelare. Mycket bra. Jason Dossell såg ju det mål för Ipswich i helgen. Ja. Han har ju spelat det i Tottenham också, men Ipswich kill. Nu känner att vi kom lite off the record här och off the radar, typ tappar bort mig totalt. Symboliken fanns ju där när de gör 2-1 West Ham. För att det här skulle kunna bli liksom att man har tappat allt poäng och rött på Vardy. Men de kom igen, som är ju lite symptomatiskt hela deras säsong. En grej som jag tycker är intressant, förlåt att jag spelar vidare. Fara, men straffsituationen, du har ju spelat lite högre än vad jag har. Men den dömer man ju liksom för 1 gång av 100 i straffområdet. Reed då tänker jag på, när Morgan tar greppet. Ja. Nej, alltså det är ju en frispark på mitt plan. Du menar att alla andra uteblivna straffar och varför? Ja, men inkonsekvensen där är ju jobbig. Sorry. Ja, alltså det är ju, ska väl vara en straff då. Men som spelare så resonerade man så, eller jag resonerade i alla fall så, och mot lagkompisar som gjorde det här. Jag var 17 du vill, men blåser de för det, då kommer jag vara förbannad så in i helvete, för då har du gjort fel liksom.
Men om de gör det kommer undan med det, för det är många som gör det. Fan. Jag tänker också domarna, nivån är ju... Nej, det är ju beklagligt. Och den sista straffen där, är det straff eller inte straff? Är det... alltså, vissa hävdar ju säkert att det är axel mot axel, men den andra tycker att det är... Jag såg inte matchen, I don't know. Jag tyckte domaren var bra. Men det verkar ju vara helt ensam om att döma av sällskapet. Jag tycker han tar rätt beslut rakt på nyckelgrejerna. Mm. Är min känsla. Men ja. Jag tycker ju att han letar saker när han tar filmningen till exempel. Den liksom... Så här, när man tittar på reprisen så kan jag ju säga att ja, det kan vara en filmning, men det är inte så en domare måste resonera i ett sånt läge. Han måste bedöma sannolikheten. Ingen hade gnällt om han bara låter det vara för det inte var någonting. Det var ingen som räknade. Jag tycker inte att det är en filmning. Det är en kontakt. Han söker kontakten. Det tycker jag är tydligt. Men det är en kontakt. Alltså så är det inte på filmning. Och då letar man saker. Och det här jag menar som domare. Du ska inte leta. Du ska försöka bedöma sannolikhet. Du försöka göra så... Ja, men hålla det längs med linjen liksom. Jag kommer ihåg när Bale var som bäst och som mest utsatt, om man då säger. Mm. För att han hamnade ofta i situationer som Ronaldo har gjort, som Suarez gjorde i Liverpool, där det kan betraktas som filmning. Och då försvarar jag honom lite med att säga, det finns ju någonting, ett mellanting mellan en avblåsning och vad som då kallas för filmning. Mm. Och det måste man också tänka på. Tycker jag också. Det lyfts ju väldigt. Det är inte gult kort tycker jag. Liksom, om du frågar mig så tycker jag inte att det är gult kort. Var det situationen? Nej, jag tycker nog inte heller det. Vad tycker du, Christian? Ja, jag tycker han tog bra beslut som sagt. Så då säger jag väl att det var bra då helt enkelt. Ja, men det som är härligt ska ha lite olika åsikter. Men faktum är att jag tittar på matchen själv, så det är inte så att jag har någon att prata med under tiden. Utan, det är det bästa med att prata med matchen själv. Jag gillar att titta på fotboll själv faktiskt. Det finns inget som är bättre. Men så som jag kände där så tänkte jag att ja, men fan, en bra brittisk domare eller en bra engelsk domare, den känslan hade jag som vågade ta grejer som kanske inte alla hade. Det går ju att argumentera för att man inte skulle våga ta någon av dem. Mm. Och jag bara kände att jag hade verkligen inga problem med att han tog båda två. Då. Henry Winter, av många ansedd en duktig journalist, skrev att det var den sämsta domarinsatsen han sett tillsammans med... Övrebö, Stamford Bridge och Collina. Ja, det tycker jag inte är för barnet. Nej, för Övrebö, den är ju en klass för sig. Alltså. Ja, båda de två. Ja, jag kommer inte ihåg vilken Collina-match han syftade på 06. Det hade fallit bort i minnet på mig. Ja, det vet du. Det var någon landskamp eller klubb. Jag tänker på Övrebö, jag pratar ju alla om Chelsea-game, men jag tycker Övrebö stora misstag är när Fiorentina besåg Bayern München. Det är mycket grövre. Det är bland de grövsta jag sett faktiskt. Mm. Du vet, kommersialiserad värld. Nej, den är helt bortglömd, den matchen redan. Ja. Ja, men, och det är fair enough. Det är ingen idé att älta det heller. Så det, nej. Det är bara, förlåt. Nej. Nej, men jag skulle säga bara, som jag tycker att jag bara, modet att ta saker som domare, det är ett ord. Jag förstår tanken med det, men jag värjer mig för det eftersom jag är så här, det föder i min värld, nu är jag lite cynisk, det föder ett sätt att agera som domare när man letar situationer för att man ska vara modig. Mm. Ja, det blir lite fel ingångsvinkel kanske. Jag är livrädd för den. En domare ska... Men då tror jag så här då, för att då väljer jag annorlunda ord. Jag tror inte att han gjorde det här för att visa att han var modig på något sätt. Nej, men utan du förstår, det är... han gjorde det för att han... kände så. Hans magkänsla där och då sa gånger två att han skulle blåsa. Eller om de hojtade i någon lur eller någonting, det vet vi ju inte. Men... Och det gjorde han, och det tycker jag är en styrka, för jag menar, det normala är ju att vi är förbannade för att de inte vågar. Jag menar, hur många gånger sitter vi inte varje vecka och svär över att de inte vågar och de kompenserar och de gör hit och dit, och det går ju att argumentera för att det här var kompensation då, att det var och någonstans här, jag vill också betona, när jag tycker att det var fel så är det fortfarande inte så fel att det blir förbannad, för att det är liksom, man måste ha mänskligt. Faktorn väger in, tycker jag, att jag tycker att det var fel beslut, men det var inte så horribelt som vi pratade om Övrebösgrej till exempel. Det är det ju inte. Så det, och det är någonstans har det lästat med sig lite grejer. Det kommer igen. Liksom. Jag pratade om tidigare, jag vet att det är en klyscha många tycker, men det är så. Inte helt 50-50, men vi närmar oss 48-52 år. Så här, finns det undersökningen säger. Och det är ju ingen idé att argumentera för det länge. Det är ju, och det tror jag att han är perfekt på att hantera. Liksom. Så är det bottenstriden i England. Oscar fick ju nytt liv i helgen då, i och med att Sunderland slog Norwich borta med 3-0. Stark prestation. Newcastle besegrade Swansea. Ja,
Så de är med också? Ja, du säkert Noah som befinner sig i Borås idag är nog jätteglad för det, tror jag. Att Newcastle vann, alltså, eftersom han är Newcastle. Ibland undrar jag faktiskt. Ja, det finns en sån svart liksom, önskemål. Newcastle-supporter, Mike Ashley, hatare. Ja. Och Aston Villa definitivt ute i alla begrepp. Och Jolene Lescott har varit lite i skottgluggen då, eftersom han har sagt att det kändes som en lättnad att åka ut. Ja, vad det är för det? Och fansen rasar och han fick skriva brev och ordförbund. Han har väl varit helt offside hela säsongen. Ja. Han torskar med 6-0 och han lägger upp en bild på sin nya Mercedes. Vad det nu värsta var. Lyxbilen, ja. Precis. Ja. Samma dag. 3 timmar efter att ha förlorat slutsignalen. Dålig spelförståelse. 100 000 pund. Oh, det är väl liksom precis efter slutsignalen. Han har hunnit in i omklädningsrummet, kolla Twitter. Jag tror det var 2 timmar typ efter slutsignalen gick. Då ska man in och duscha, kanske lämna ett dopingprov. Det var väl en bortamatch, eller det kanske inte var. Han ska nog inte bosätta sig i Birmingham. Då. Men det blir intressant att se vad som är. Det blir väldigt tajt där nere i botten. Okej, då ska vi gå in lite på Manchester City här. Chelsea-Manchester City. Du har lite synpunkter på Chelsea, Martin, som ska återkomma till. Nej, det har vi redan lyft lite. Ja, men vi ska gå in lite mer på djupet. Men först, Christian. Kommer han göra en Sören Kratz som du har lanserat lite av Pellegrini? Den menar att han kommer vinna Champions League. Och han har även idag, efter matchen igår, gått ut och sagt det. Att det faktum att man gick ut med att Guardiola kommer till över i det skedet på säsongen gjorde då, säger Pellegrini, ganska tacksamt har det som förklaring nu för sig. Att man tappat fokus i ligan. Men du kan väl säga efter en 3-0-seger med Stamford Bridge, men det kan ju lika gärna faktiskt ha varit så också. Att spelarna har varit lite vilsna och osäkra, menar han på. Då. Jag menar, om man hade känt så skulle jag sagt det mycket tidigare. Jag det kan han kan ju inte säga, nej, det för guds skull. Nej, men då säger jag så här, då betyder ingenting att säga det nu heller. Då låter det vara som en töntig undanflykt. Må det vara sagt, men han kan ju inte säga det där. Då har man ju helt tyst. Jag tycker visst man kan säga det. Har man ett stak och tycker det, då kan man säga det och ta konsekvenserna av det. Eller? Var det modigt? Jag men tycker... vad man absolut inte gör är att säga det nu i alla fall. För då är det bara med fast i hand så råkade det bli en bra ursäkt att ha till handa för att ursäkta sin säsong när alla nu helt plötsligt tycker att han har gjort ganska bra för att de är i semifinal i Champions League. Eller kanske var det snyggare att säga det dagen efter man har vunnit Champions League om de nu gör det. Den har gjort kratsen. Ja, det hade väl haft också. Hade de annonserat ut det på ett bättre sätt och vunnit ligan också, nu stoppar de mig från vinna ligan. Det har varit lite kaxen när man sitter där med bucklan kanske. Apropå spelförståelse eller vad det heter. För det har ju varken hackat eller malet. Okej, Pellegrini, om du behöver en ny rådgivare till intetsägande frågor, hör av dig. Ungefär så. Men Chelsea då? Känns som att det är ett jävla intressant läge för dem. Alltså. Alltså, med klubbens framtid de närmaste åren. Hur länge Abramovic tålamod? Hur länge ska man hålla på? Så byta kalsonger varje dag. Eller 3 gånger om dagen. Då pratar jag liksom om tränarbiten och fokus och struktur. Det här som är inne på Mourinho-utveckling av spelare som var en ambition när han kom tillbaka till klubben har jag havererat helt. Quadrado kom in, lånas ut. Alltså, De Bruyne, Schürrle, Felipe Luis. Lukaku. Jag menar, Lukaku. Om Luis kan dominera mot Barcelona, varför är det inte bra nog att spela i Premier League enligt Mourinho? Det blir också lite sådär att hela tiden börja om blir ju känslan utan att veta vart de är. Det ju, och då kan man ju alltid diskutera synkningen mellan att de har värvats och Mourinho som inte behöver vara Mourinhos fel såklart. Men framförallt är det ju sån otrolig kapitalförstöring de har ägnat åt när de här bra spelarna har varit där som bevisligen är världsspelare. Man kan vara schysst med Mourinho och säga, vilket man ska vara, att de kanske inte passar hans sätt att vara. Men... Och de kanske inte var världsspelare då. De kanske behövde en lavett helt enkelt. Ja. Det går ju faktiskt att argumentera för det också. Många av dem var ju världsspelare redan innan liksom, tycker jag. Det fascinerande blir ju många som tappade nivå. Alltså från Hazard är ju samma människa som blev utsedd till Premier Leagues bästa spelare förra året. Det var ju någonting lurt med hela den här Hazard-grejen. Jag måste säga det. När man tittar på Hazard, det är någonting lurt med honom. Alltså, mycket märklig spelare. Man är ju... Jag menar, att han blir årets spelare, det är ju helt sjukt. Och att han var i form, det är också helt sjukt. För det är ju bevisligen var han ju det. Ja. Men det var hela tiden någonting som gnagde där inne, måste jag säga. Det... In hos dig, kände du? Jag är väldigt kluven, måste jag säga. Det är något konstigt med honom. Jag kan inte säga vad det är, om det är konstigt mentalt med honom eller vad fan det nu är, men det är någonting... Det är obehaglig stämning det blev. Ja, det är riktigt obehagligt. Men alltså det är obehagligt hur mycket form en spelare kan tappa.
För han är ja, inte... det är ju inte bara han, det är många, ja. Absolut. Det är ju väldigt, det är ju en sjuk, alltså... Kollektiv, kollektiv. Jag menar, vi pratade om en kille som förra året var viktigaste spelaren, utses till Premier Leagues bästa spelare, det laget som vinner titeln, till att bli... Och så säger man då att det är så att säga, förtroende och självförtroende betyder så mycket i fotboll. Och, men det kan inte heller förklara allting. Martin, har du någon teori om det som gammal spelare? Alltså, det skulle ju kunna gå att argumentera för att han med flit försöker sänka sitt eget pris för att få kunna... Jag, inte fan vet jag, men han det, har ju flörtat lite både Real och PSG under säsongen. Ja, han har ju inte hållit käft på något sätt och det gör ju inte saken skönare ur ett Chelsea perspektiv. Redan under Mourinho, innan Mourinho fick gå och kom ju den. Exakt, flörtan. Så höll han på med det där. Och precis som att han då kan välja att vraka fem. Pratar ju öppet om Real, men inte jag kommer ihåg helt fel. Och även PSG. Och PSG. Men nu har de ju också sett hans lägsta nivå, inte bara högsta nivå. Ja, precis. Kanske vid Torgen Hazard som han... Ja, jag skulle ju hållit mig... Om jag hade sportchefat något av det där, då hade jag ju velat ha andra skallar än vad Hazard verkar ha. Mm. Någonting som jag tror inte vi har pratat så himla mycket om i försäljning av Peter Cech i somras. Mm. Liksom... Vi har inte pratat så mycket om den så här bak i tiden, men det var ju en av lag, alltså, vi pratade ju Cech, Lampard, Terry, Drogba som var den gamla ryggraden som sägs liksom styrde laget när de hade svaga tränare som Vias Boas och lite sånt där. Hade han behövt i de här kristiderna som det ändå varit liksom, och ena, vem vet? Det är man med fast i hand, för vi har ju faktiskt fast i hand nu, så vi kan väl kosta på oss och konstatera vissa grejer. Om man tar det där med att man aldrig ska återkomma, man ska aldrig göra en återkomst egentligen, varken som spelare eller som tränare till en klubb man har haft framförallt då stora framgångar i tidigare. Då kan man ju säga så här att han kom tillbaka bevisligen Mourinho och det gick väldigt bra. Men då lägger vi till det där att du kan aldrig göra, så att säga, nu behöver jag inte använda ordet revolution nödvändigtvis, men om du ska generationsskifta, det vill säga att du ska faktiskt, ett rimligt antagande då, att du ska faktiskt hitta en ny spine helt enkelt, en ny ryggrad, och då kanske det är så jävla enkelt att du klarar inte av att göra det som en återkommande, för att du är känslomässigt engagerad i vissa spelare, du har för mycket i bagaget. Jag tror absolut att man ska undvika att återkomma, och två, att du, om generationsskiftet, revolutionen, det fixar inte samma person på samma ställe två gånger om. En gång, absolut. Det är många som har gjort både revolution och generationsskiftet, men om du ska göra det en gång till och delvis kalibrera det du faktiskt själv har varit med och byggt upp. No way. Komplicerat till att vi hade ju hela Terry-frågan förra året, som jag blev dumpad av Benitez när han kom in som interim, sen tog Mourinho tillbaka honom och så att det är ju ganska specifikt. Men Terry, tror vi ser honom i Chelsea nästa säsong? Vilken svår fråga. Jag vet inte. Men nu har de ju ändå intressant med Zuma om han väl blir frisk, och Miasca. Om uttalet var korrekt. Matt Miasca, jänkare va? Absolut. Vi går vidare till nästa match. City, någonting om det kort bara. Det är nog ganska skönt att de tar tredjeplatsen och slipper kvala som fyran fjärde. Det vore skönt att Tottenham gjorde också, så de släppte några young boys borta. Vore skönt för Pep kanske att vara lite mjukt. Alltså, vad kul att vara med Bayern München City i Champions League, för man tänker på det. Ja, men det är väl det mest fantastiska att han faktiskt tar de här både semin och som du säger får... Och Pellegrini vinner. Och Pellegrini vinner. Jag menar, vem kan säga någonting emot det? Jag tänker inte säga... Det hade varit fantastiskt kul. Det vore häftigt. Det finns ju inte. Men jag vill se en Madrid-final igen, har jag sagt, men det där är lite lockande. City Bayern känns ju som var jättehäftigt alltså. Ja, men den är ju, varför inte? Bayern München, Real Madrid igen då. Det är tungt. Ja, vad är nästa match då, pojkar, om vi lägger upp den? Jag tycker lite seg stämning här idag, inte måndags. Alltså, jag fick svaret på grejer. Ja, du gör det också, säger jag. Det är luring. Ja, Inter Napoli gick i lördagskväll, eller vad var det va? Yes. Och Inter vann. Napoli fortfarande utan Higuaín som är avstängd. Två matcher till, eller en match till. Han fick reducerat från fyra till tre matcher till tre. Avstängning. Och det är då fyra peng upp och till Roma lagom, va? Lagom till Roma-matchen just han fick reducerat till. Ja. Ganska häpnadsväckande att han har gjort 30 och backar då som sitt 15 igår i delad tvåa. Ja, att ganska rejäl till den ligan är ju, som sagt, hans målsnitt håller ju historiskt bästa liksom. Det är Nordahl-klass på det. Och då pratar vi Gunnar Nordahl. Liksom.
För han gjorde ju... För Thomas fick aldrig spela i Serie A, även om han var ägd av Juventus var han ju på lån där, det var någonting bortstopp. Så det var mer det jag syftade på än något annat, så vi... Noga med det, vet du. Och det är ju också lite intressant. Han får lite kritik nu, Sarri, för att han bara använt att få spelsätta play. Jag tycker det är fel ingångsvärde i en diskussion. Mm. För man kan vinna och bli bäst på ett sätt att spela. Sen så kan man vinna och bli bäst på fem sätt att spela. Det beror på vad man är för tränare och vad man har för trupper möjligtvis. Ja. Och någonstans så att hamna efter Juventus 9 poäng som de är, det hade, såg inte jag framför mig för 2 månader sedan. Men att Juventus skulle vinna var vi alla, liksom, det var en stark, de såg väldigt bra ut. Och det är egentligen Juventus man ska vara imponerad av. Allegris jobb att få ihop det idag. Bra Marotta, de har fått ihop ett bra trupp och så kan de vinna. Och hur bra de är trots allt. Liksom. Och samtidigt tycker jag är viktigt att konstatera att man plockar på sig viss erfarenhet nu. Det är ju första gången Sarri är på den här nivån som är, och det är en ny sportchef som också är för första gången. Alltså det finns ju mycket glöm grejer. Glömmer man ha med dig i bedömningen av dem, tycker du? Nej, men jag tycker att de är också i sin linda, och jag tror att Sarri kommer att lära sig någonting av det här, och jag tycker det han framförallt ska lära sig, där har ju Martin och jag varit lite oense under säsongen, det är, men jag tycker att han har gnuggat vissa spelare för hårt då. Mm. Och det tror jag att han här och nu ångrar. Det kommer han såklart, eller han är i och för sig en person som skulle kunna säga vad som helst, så att, och även att han kanske ångrar en sån grej, men det tycker jag, men jag tar någonstans för givet att han kommer att lära sig. Ja, man kommer att bli bättre. Och det är ju fantastiskt det han har gjort första, jag menar, Napoli som Piazza pallade den överhuvudtaget. Även om du har gjort en stor Piazza tidigare eller du inte har gjort det, att han gör det och bara går in och levererar, det är ju strålande. Också prestigelöst övergav sitt älskade 4-3-2 väldigt tidigt på säsongen när det inte funkade. Okej, då hittar han någonting annat som funkade bättre än 4-3-2. Bevisligen funkar det inte tillräckligt bra för att utmana. Nej. Ända in då, så att säga. Men jag håller med Martin där, att det behöver inte vara så att han ska kunna vinna på x antal olika spelsystem. Jag känner liksom inte att det handlar om, utan det handlar ju om att han är inte redo att vinna en ligatitel. Napoli som Piazza bevisligen inte redo att vinna en ligatitel. De Laurentiis bevisligen inte redo att vinna ligatiteln och så vidare och så vidare. Higuain inte redo, kommer kanske aldrig vara det. Det är rätt många som har ett hack till, så att säga. Ja, nej, och titta, man bara spelar truppen och man verkligen särskådar den och vad den har kostat och vad de lönemässigt har omsatt, så är det här en bra prestation för Napoli med. Och min rädsla för Napoli support är ju lite att nästa år, Sarri kan ju förstås utveckla och göra det bättre, men annars så måste det in. Jag tror många spelare ändå har legat ganska högt på sin, man har ett utfall där väldigt få, man vill nästan aldrig ligga på 100% av det man kan, utan ligger nästan 70 i ett genomsnitt, så har många i den här klubben i år legat på 80-90 av det som är potentialen. Och då finns det liksom en reaktion neråt där. Många av de andra klubbarna under dem nu har mer pengar och satsar mer historiskt sett. Så jag tror att det krävs ändå 2-3 riktigt bra spelare in. André Gomes. Ja, det var ett fantastiskt fin. Fina det. Ja, men jag tror till exempel att om man säljer Higuain, så jag skulle inte ha något emot att få Zlatan dit. För att någon person som pallar det trycket som blir den stan. Det hade ju varit den perfekta, för är det någonting han faktiskt pallar, Zlatan, så är det ju tryck, och framförallt han sätter tryck på sig själv. Sen kan jag tycka att han skulle ha gått dit för x antal säsonger sedan, för det hade varit så cool, det hade varit en cool grej att göra. Men vi har också varit inne på varför det inte kunde hända där och då, och förmodligen inte kan hända här och nu, det vill säga Raiola De Laurentiis, det funkar inte. Så det är lite synd. Är det så att man kan utesluta det enligt dig? Ja, jag tycker faktiskt det. Det finns flera saker också. Det hade redan hänt om det hade varit så att hade det varit spelbart, så hade det kunnat hända. Jag är inte helt säker på det, för jag tror också att det har legat utanför den ekonomiska räckvidden, och det gör det på stvis fortfarande. Nu kommer han gratis. Det är lättare att motivera en sån grej, för att du kan ge honom väldigt hög lön eftersom du slipper en avskrivning på priset att köpa dem för. Men det är fortfarande det, tror jag, det stora hindret då, att Laurentiis är rätt försiktig med pengarna. Och där tror jag inte han ryms in. Men om man säljer Higuain för väldigt massa pengar. Han är klar för United. Ja, det har de. Ja, men skulle jag få 700 miljoner för honom, då skulle jag ju absolut, jag som Napoli-supporter, för det är inte bara att han pallar det. Jag tror att också att
spelarna i ett sånt lag mår bra. För att i ett lugnare lag så kanske det är jobbigt att ha någon som Zlatan. Mm. Men ett sånt här lag skulle bli skönt, tror jag. Någon som suger all jävla energi från alla, så att de andra får liksom jobba i lugn och ro. Ganska många spelare pallar ju inte. Och i Napoli tror jag är värre än nästan alla platser i hela Europa var på, just därför. För folk vill så väldigt, väldigt gärna vinna, och de är så kortsiktiga. Och där tror jag tror att han har varit grym. Av alla de som har burit nummer 10 i Napoli, inkluderat Carl Corneliusson, efter Maradona, så känns det som att det bara är Zlatan som kan bära upp den här och tycka att han är på samma level som Diego. För det tyckte väl inte Kalle Corneliusson, hoppas jag. Nej, det tyckte jag inte. Nej. Men det känns, Zlatan skulle kunna gå i krig med hela Napoli och komma undan med att alla älskar honom. Och då menar jag inte laget utan stad. Nej, men det är ju en match made in heaven faktiskt. Ja, det, alltså, och jag menar, det är ju inte Napolis fel att det inte händer. Eller det kanske är De Laurentiis fel, men det är ju i sådana fall, får vi säga, ska vi skylla på någon här, så är det ju att Zlatan inte har gått dit när det eller har funnits. Eller kontrakt och kostat för mycket. Ja, jag kan tycka, jag menar, kan du tänka dig den kommersiella liksom PR-uppsidan. Nu har det ju såklart sett rätt bra ut PR-mässigt och allt det där i Frankrike, men samtidigt, tänk om han hade gått till Napoli det, och tänk om han hade vunnit en titel med Napoli. Fan, shit, då hade vi kunnat snacka. Men nu pratar du om två saker. För PR-mässigt så är det mycket, mycket bättre att spela PSG än i Napoli. Du får mycket, mycket större exponering. Det är en världsstad och du hela världen flygs in. Han blir mycket kändare i övriga världen för den ska jag sen få spela PSG. Men det hade ju varit på allvar på ett helt annat sätt. Just, och då menar jag, PR-mässigt så är det ju bättre att vara PSG. Men det man kan få i Napoli. Men då säger jag ditt eftermäle. Om vi tar det som är Det är ju varumärket. Zlatan hade ju mått fantastiskt bra av en sejour i Napoli och har levererat, vilket han hade gjort. Ja, men det har du fel, tror jag. Varumärket mår ju bra som det, men det kanske mår ännu bättre. Ja, det mår ju jättebra såklart. Varumärket för det han ska göra sen, vilket förmodligen har att göra med andra saker i en annan värld, så mår det mycket, mycket bättre PSG, för de kopplingar är mycket större. Eftermälet i varumärket är också det, men eftermälet som fotbollsspelare, och jag pratar om alltså. Är han där och vinner liga med dem, så det är ingenting han kommer kunna använda för att få reklamkontrakt i LA eller New York eller köpa en fastighet där. Det skiter de i. Men det han kommer kunna använda det till, det är att han kommer vara, alltså, vi som har varit i Neapel, jag var där när Maradona återvände. Skulle vara gud alltså. Ja, alltså jag ju personligen har valt alla gånger för alla miljarder i världen att bli så uppskattad. Men det är mycket, mycket, mycket smalare. Ja, det är det. Det är lite som vi. Det är Eurotalk. Eurotalk smal. Nej, men om Zlatan och om man går till Napoli nästa säsong, kan jag ner och se en match. Alltså. Det var länge sedan idag. Av ren och fri skärvilja. I Napoli finns just också de bästa teknoklubbarna i Italien, ska ni veta. Det finns ju dubbla anledningar att åka dit. Lite snabbt Palermo håller på att skita sig totalt och åka ur med Quaison och Hiljemark, va? Mm. Och hur många är det, 8 olika tränare i år, eller vad var det? Ja, men var det 6, snart 8? Räcker inte båda händerna till det. Det är kanske lika bra att de åker ut, Christian. Det är så här, vi måste hålla så här, det är inte så många olika tränare som det tränarbyte. Tränare, fram och tillbaka. Men ändå, vi byter älta det, men det ser mörkt ut för dem. Ja, det är ju lik förbannat säsongens Eurotalk-lag, så det är väl egentligen därför vi tar upp det. Ja, annars hade vi kanske inte tagit upp det. Just det är ju faktiskt säsong, bra att påminna mig, för jag har glömt bort helt. Och vi väljer alltid lag som åker ur. Det är ju Fjäll som håller på och väljer hela tiden. Och Sam svingar hej vitt. Jag måste bara säga att ingen kunde förutse att det skulle bli som det blev. Men däremot kände jag redan från början, det pratade vi om här också, att jag var rädd för att den här truppen inte räckte till. Att det var för många unga och de inte hade den här tyngden som behövdes, tyvärr. Och det gör mig ont om de åker ur. Så är det. Vi kollar in Bundesliga och Tyskland lite då. Det har varit lite match i helgen också, såklart. Inga konstigheter förutom då att Hertha Berlin då halkat ner till fjärde plats. Du var inne redan i julas att de skulle få svårt att hålla den här platsen. Alltså det var ju bara för att jag ser inte hur mycket för att göra en riktig matchanalys av det. Utan nej, bara, jag har inte sett att Hertha Berlin spelar flera år, kan jag säga. Tittar man på hur truppen ser ut och sådär, så känner man att det här kommer, jag önskar ju, vi har pratat om det många märkliga att Hertha Berlin och inte Hamburg är stora lag med tack på stora städer och de huserar i. Liksom. Och Mainz hade ju en jättechans igår att komma upp på 48 poäng och skugga Hertha Berlin, men man tappar en 2-0-ledning hemma mot, var det Köln kanske? Alltså, tror jag det var. Jag tycker bara att det återigen. Senast jag såg Bundesliga spela Michel Preetz i Hertha Berlin. Och när var det? Då snackar vi 2002. Jesus alltså. Jag tycker bara att man inte ska riktigt, säga, men så här, återigen, att Dortmund har faktiskt gjort en fantastisk säsong. Vi har varit inne på det tidigare. Det är alltså
7 poäng bakom Bayern München i en liga vi faktiskt är lite elakt. Jag måste ju liksom... Ja. En moralfråga apropå det Dortmund-Liverpool, eller Liverpool-Dortmund i torsdags då, makalös match hit och dit och bla bla. Där Dortmund, jag såg inte Klopp går fram och applåderar Dortmund-klacken efteråt och möts till hälften av Europa och till hälften av lite avmättade applåder. Hur... Var det spelförståelse att gå fram och applådera borta klacken där med tanke på hans historia med klubben, eller var det inte det, Christian? Jag tycker som Liverpool-supporter alltså han gör ju någon slags grej av att han är larger than life, att han går utanför, det finns inga regler som gäller för honom, lite grann som Sarri, bara för att göra kanske jämförelse fast på en annan nivå, att vissa tränare någonstans är de här sanningssägarna, får göra vad de vill, och jag tycker väl kanske inte riktigt att de får göra det nödvändigtvis. Jag är lite obekväm med att han går... Jag såg inte exakt hur det såg ut när han... Ja, men jag vet inte exakt hur det såg ut när han klappade, måste jag erkänna, för då hade jag stängt av. Men man ska ju vara väldigt försiktig med den typen av grejer. Jag tycker man har... Det finns några som går på matcher och pyntar din lön och de förstår såklart att du är tacksam till din tidigare allt, men man behöver det kanske finns andra sätt att visa det på. Jag vet i inte. Det läget är det ganska lätt att tolka det som en provokation. Jag såg inte exakt hur, om det var så eller... Det var lite så här, Dortmund hade ju faktiskt ledningen med 3-1 i matchen och kändes som att avancemanget var klart, så det kanske... Men jag drog en tweet om det som vissa kallar det. You never walk alone. Runket är det nya kalltjörunket. Och lite... Ja, det tycker jag lite jättespännande utvecklar. Ja, men det blev ju lite sjukt ett tag i delade tröjor, Liverpool och Dortmund, och stå på torg och sjunga You never walk alone ihop. Det kan väl vara fint med någon friendship, men kom igen. Mm. Det är två lag som möts i en viktig match om ni nu vill gå vidare i Europa precis. League. Det är någon semifinal i Europa League som står på spel. Ni står och kramas för att ni sjunger samma sång. Ja. Men Liverpool och Celtic har ju väldigt, väldigt starka band också. Liksom Rangers, Chelsea hade Tottenham, Aberdeen. Spontan reaktion, Martin. Nej, jag har inte ens tänkt så mycket på det. Jag tyckte bara, jag har faktiskt inga synpunkter på det. Nej. Jag tycker väl att... att det finns viktigare saker. Nej, det ska jag inte ens säga. Men jag har inte ens funderat på det riktigt. När du är konstigt att man bygger ett broderskap just för att man sjunger samma låt. Jag har lite med allt det här. Saker har inte nästan tagit lite för långt. Och det är alltid lite osmak. Alltså, basta kosy liksom. Det är det jag menar. Sjunger när vi walk alone, that's it. Behöver inte göra det. Vi ska inte ta det här för långt. Oscar har ett arbete att gå till. Eller hur? Någon ska jobba också. En annan har väl typ ingenting att göra resten av dagen. Det blir perfekt det. Martin, har du följt upp? Jag har bokat fel nämligen imorgon med att det som dök upp här. Sorry. Okej, har du följt upp det idag, Christian? Eller är det halvfullt? Eller låg maintenance? Det är skrivfullt. Jag ska åka och se Sirius Dalkurd ikväll. För er som vill se lite... Du menar att du ska åka och jobba? Ja, det är inte jobb riktigt. Det är ju du ska titta och kommentera eller? Jo, det ska jag. Det är fritidsjobb. Men det ska bli väldigt kul. För Sirius har varit två första matcherna allsvensk kvalitet, tycker jag. Och Dalkurd är ju en av de mest intressanta. Hur såg Värnum ut igår då? De vann ju rättvist, men det handlade mycket om fasta situationer och du vet, bollen på runt mittcirkeln så slog de in på långa tunga spelare. Gamla skolan, inga konstigheter. Ja, man får vinna precis som man vill. Dåliga vinna planer på vinter och våren. Ja, exakt. Jobbar mycket med långbollar. Och så har en fin högerfot till han Johan Svahn, så att, visst. Ja, ingen aning om det ens. Underbart, tack. Vi tittar, David är förhoppningsvis tillbaka nästa vecka. Ha det gott. Hej. Tack ska ni ha i panelen. Tack. Tack ska ni ha.